Nu kom det ett ryck igen. Nu kom det igen. Ja. Just nu är det ganska lugnt. Nu märker jag att flödet eller strålen den sjunker nu. Ja. Ja, det kommer att rycka igen i alla fall. Det är en som står och filmar här när jag jobbar också. Ja, visst. Nu kom det ryck. Nu kom det ryck igen. Nu igen. Nu igen. Nu igen. Nu igen.